bara krama om er allihop. Varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Den här gumman har försökt vloggat, alltså jag vet inte hur mycket, men alltså jag har påbörjat och jag har gjort en del olika vloggar. Eller jag har påbörjat, känns det som, 3 olika vloggar men inte avslutat dem. Så nu sitter jag, vad helvete av material jag har. Så att ja, det är rörigt hörni i liksom så utbudet av material. Men varmt välkomna tillbaka här i alla fall till en helt ny video. Idag är det måndag, som sagt, jag har spelat in med Filippa Toremo idag och det gick så bra. Alltså så fucking bjussig. Nej, alltså hon har varit så bjussig. Alltså hon har delat med sig av allt möjligt. Alltså ja. Så att där har ni någonting att se fram emot. Filippa är en jättemysig tjej och det var väldigt trevligt att hänga med henne. Nu är klockan... Vem fan har ringt nu då? Nej! Alltså jag måste säga en sak som är så jävla sjukt. Och det här är verkligen inte skryt. Eller jo, det är det fan, det är skryt. Alltså i lördag så firade vi Moetski som fyllde år. Så vi hade typ en överraskningsgrej som hans tjej hade styrt ihop på Marcos. Så jag och några vänner käkade middag där innan på Marcos liksom. Men alltså när vi är på Marcos, jag tror eller att det var 3 tjejer som kom fram och berömde mig för min YouTube och ville så här ta bild. Och jag bara, och de är så här, får man ta en bild? Jag bara, alltså skämtar ni, jag älskar selfies typ så här. Och sen så, då var det här ett gäng från Övik, eller från Övik som man säger då. Jag får inte tappa dialekten. Så de var här på besök och sen så hade de, fan varför är jag så jävla dålig på namn, annars hade jag gett dem en riktigt fet shoutout. Alltså de var så gulliga. Så de kom fram, det var 2 tjejer som kom fram i omgångar tror jag. Och ja precis. Och sen så, för då satt de längre in i restaurangen. Jag bara, jag kommer bort till er känner jag. Nu gör jag samma sak igen, men den här gången ville jag verkligen. För de var så jävla nice, alltså Norrland och jag, det är som att vi bara så här, tjoff. Alltså, we belong together, you know. Jag gick bort och satte mig med dem sen. Och så hade de hade några killkompisar där också. Och då hade jag precis lagt ut en video ju på TikTok om när jag hade Berra i videon. Där jag typ bara, har vi några modorövar där ute liksom. För Modo var ju min absolut, alltså när det var där, ja men det här såg jag orkar. Men då hade ena killen Modo som bakgrundsbild. Så jag bara, nej du jävla modoröv. Även då när jag kom till Marcos bar och café efteråt, så träffade jag massa fler tjejer. Och då var det en tjej, och alltså jag säger till dig nu, alltså nu är det du som skriver till mig på DM och liksom boostar mig och hjälper mig till att typ, ja, vara med det här. För då är det en till tjej, så jävla gullig tjej, som tar tag i mig och hon bara, Malin du får inte bara säga att du ska ha, ja men typ en festkväll med dina följare och inte ha det. Och jag bara, alltså jag fick så jävla ont. Jag bara, men gud, är det så det liksom upplevs? Men jag fattar ju det, därför jag är ju så jävla efterbliven. Så här, jag ska förklara för er bara supersnabbt. För, alltså för mig, jag kan inte fatta hur många ni är som sitter och tittar. Alltså när jag går på gatan så går jag ju oftast i min egna värld. Jag undrar hur många av er som har sett mig och typ tycker att jag ser bitch ut. För att jag går i min egna värld och jag tänker att det är ingen människa som jag går förbi här nu som vet vem jag är. Så att ni vet, jag går ju typ så här och jag så här ser dåligt, så jag kan ju kisa, men ni vet. När jag får sån ångest. Men så det jag ska säga, att när jag till exempel säger som den här april-challengen som jag drog igång men också failade det första jag gjorde. Alltså det är så här, jag säger inte det bara för att typ säga någonting, utan jag säger det och tänker, shit det här är en sån jävla bra idé. Och sen när min DM bara boom boom boom, och jag bara, men alltså jag har ju inte ens tid att sitta och gå igenom det här. Alltså jag har ju flera 100 olästa meddelanden på Instagram. Alltså det är helt sjukt. Och det blir liksom inte att jag prioriterar min inkorp, därför jag sitter med saker hela tiden. Alltså aj, alltså hörni, jag håller på att jobba ihjäl mig, men det är så kul också. Så att då sa hon det, hon bara, ja men den här festkvällen med dina följare, du får inte bara prata om det. Så jag bara, nej vet du vad, vi styr det här. Och jag bara, men fan, jag började bara tänka, fan vad pinsamt, tänk om ingen skulle komma. Och så står jag där och bara, och försökte jag liksom styra ihop så en, inte fan, för ni är inte mina fans. Eller är ni det? Nej men så här, en fanträff och så kommer ingen, man bara... Ja, nu ska jag tänkte säga till er att det är fett långt kvar. Men klockan 20.00 ska jag till Soho House, där Felicia Avikle har ett event för hennes sminkmärke Loud. Och det är fett sent, jag tror det var typ 19 först. Men de ändrade tiden till 20.00 och det tycker jag är lite för sent för en måndag så här. Och så här, men ni vet, jag har så mycket jobb. Alltså by the way, det här halsbandet, alltså kolla vad cute.
Det är ifrån Bajvistam. Och alltså hörni, man kanske tror, bara när man hör det, såhär, men det är inte min målgrupp. Alltså såhär, man kanske tänker att det är liksom folk i Sofias ålder som bara handlar smycken. Nej, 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 alltså så fina smycken. Jag använder aldrig halsband, men det här tycker jag är så fint. Och det är för att jag gillar liksom när, men den är lite högre upp. Ser ni? Här till exempel, den här är från Bajvistam, jag vet inte vilken kollektion. Den här är därifrån, alltså älskar den här. Som ni ser här så finns den även i silver. I love it! Mitt hår är nytvättat och jag, det är alltid så fint då. Kan ni fatta att allt det här är mitt egna hår? Att jag har gått från att ha det här håret när jag hade anoxia till det här. Alltså hörni, se till att få i er näring så slipper ni lägga pengar på löshår. Wouldn't lie to you, didn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlights shining. Alltså, att jag tände lampan bara för er. Förstår ni hur mycket jag älskar er? Men jag tänkte faktiskt att vi ska testa mina kläder från Zara. För imorgon är det ju Valborg. Och ni ska givetvis även få hänga med imorgon. Jag hade ju typ dels ett glömt att det typ var Valborg. För man firar ju liksom inte det, man är inte 18 bast längre. Men jag är ju inbjuden till ett event med Hanna Friberg. Eller det är en Valborgsmiddag liksom som hon har styrt ihop. Den börjar mellan 18.30 och 19.00. Och jag jobbar ju Vilket liv imorgon. Och det är ju liksom från, ja men det håller ju på till 10 liksom. Men jag har fått dispens, eller vad man säger. Jag har fått OK på att dra tidigare. Så jag kommer åka direkt från Oscarsteatern till tak där jag ska på den här middagen. Jag har inga planer på att dra en utgång, men jag fick precis gästlistan. Så att jag kan säga att jag tror att det kommer bli fest. Jag gjorde ju en beställning på Zara, jag vet inte om ni har sett eller inte. Men och sen fick jag hem en sak som inte fick plats. Jag tror det är en bit stress här också. Nej men alltså att jag har köpt, ja just det, men det var den. Kolla vad fin. Och sen utsvängd vid benen. Så jag tänker att vi ska testa, för jag fick ju en massa byxdressar. Vi testar allt helt enkelt för att eventuellt hitta en outfit. Ska det bli en liten TikTok på här. Vad menar du, batteri? Fan! Det är så mycket grejer. Det är så mycket grejer. Skulle ju rent krasst kunna ha den bara så här. Alltså, älskar de här små detaljerna. Jag tror att det är så här man ska ha den. Alltså, very nice. Oh my god. Nej, alltså den här byxdressen är... allt. Alltså bortsett från att jag är likblek liksom. Wow. Alltså hörni, jag måste testa faktiskt. För jag håller på att planera Valborgs look. Så vad tror ni om det här? Gillar vi det här eller? Alltså jag tror verkligen att jag gillar det. Det här var en byxdress som jag verkligen gillade. Men den fanns inte i min storlek och jag bara, men alltså vet ni vad, man kan alltid dra på sig den. Svar nej. Så. Okej. Okay. Another play suit. Alltså hur många byxdressar har jag? Den här var inte lika nice som den andra. Ni bara, inte en till. Jo. Alltså jag är inne i en play suit era. Jag vet inte vad jag tycker med det här stuprörsstuket liksom. Alltså, det var någon som kommenterade, det är så kul också, så det här är ju liksom, jag önskar att jag var lite mer obrydd eller vad man säger gällande såna här grejer. Men det var någon som kommenterade bara, men gud, sitter du i sängen och sminkar dig, vad äckligt så här. Jag bara, men vänta, alltså min säng är liksom helt, ja det ser lite rörigt ut för att jag har sladdar och sånt som man har när man lever liksom. Men där, och sen så har jag datorn och jag tycker inte att det är äckligt att jag som bor här, det är jag som renbäddar, det är jag som liksom, fattar ni?
Det gör ju inget om jag sitter med mina. Det är ju aldrig så att jag åker T-banan och sen så liksom kommer in och sätter mig i min säng. Så det var en snabb svar på det, den frågan. Hoppas att ingen har dött på grund av det här. Jag är lycklig idag, men alltså ni vet så här, när man har saker att göra hela tiden. Alltså en del av mig är ju så här, jag bara väntar och längtar till en dag där jag inte liksom har någonting att göra. Samtidigt som, det här är ju jag. Alltså jag älskar ju det här. Även när inte jag jobbar så ser jag ju till att ha saker inbokade exakt hela tiden. Så att så här, då är det väl bara bra att jag jobbar liksom och drar in deg. Alltså så tänker jag. Jag har suttit hela morgonen och ringt lite samtal, alltså castat. Fixat, jag håller på att kasta upp, här min to-do-list idag liksom. Så att jag ska jobba Vilket liv och sen kommer jag dra direkt från Vilket liv till Tak, där Hanna Friberg har en valborgsfest. Jag tror det är middag. Egentligen är jag klar med Vilket liv typ 22, men jag har fått OK att gå tidigare idag, för det var antingen det eller att jag ville ställa in. Jag tyckte det var konstigt att man skulle jobba på valborg, men samtidigt så är man ju vuxen, så man kanske inte firar på samma sätt som man gjorde när man var ung och liksom söp ihjäl sig. Men den här gumman är ju som sagt väldigt omogen fortfarande. Hon älskar ju köket. Men nu är jag typ klar med min make som inte alls jag är nöjd med. Vad är det för vinge jag har målat? Alltså, men jag vet inte om jag hinner fixa grejen. Den att vi har ju sminkare på plats i och med att det är en tv-inspelning. Och det råkar även vara så att det är min vän bland annat. Eller två av mina vänner som är make-up-artister idag. Så att jag tänker så här att precis innan jag drar iväg på festen så kanske jag bara kan supersnabbt säga hej, hej, kan ni göra något åt det här? För jag kan ju inte tänka mig att det är speciellt fräsch efter flera timmar med jobb. Men alltså, jag ser inte riktigt klok ut. Vad har jag gjort? Den ska gå rakt ut, Malin. Vad är ditt problem? Eller ska jag bara göra en svart vinge? Ja, det här kommer jag ju få ångra, det vet jag redan nu. Oj, det där var inte en eyeliner. Vad är klockan? 25 över. Varför kan inte jag göra det här? Hur svårt ska det vara? Den är rakt ut. Rakt ut. In. Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. Alltså jag har väntat på bil i alltså 15 minuter, men nu är den här. Jag ska också ta hand om stormar idag och måste vara på mitt best behavior, så jag blir lite irriterad över det här, men det går bra. Nu måste vi dra. Jag har med outfits och grejer. Mitt smink ser ut som skit, men det går bra. Vamos. Jag dör. Jag lyckades övertala Peter Stormare att gästa söndag som gäst. Alltså, jag var så nervös när jag ska fråga, men jag har ju hand om han idag. Han är också norrlänning, så vi vibar ju liksom. Plus att jag har ju träffat han när vi spelade in Fångarna på fortet. Så jag frågade han, kan inte jag få köra dig till flygplatsen torsdag? Och så spelar vi in och så förklarar jag det om konceptet. Och han sa ja. Hoppas han inte ändrar sig. Det är lite läskigt, för det är allt ansvar för mig dock. Nu tänkte jag gå upp och se om jag kan fixa mitt hår. Så att det är klart. Hej! Går det bra? Och vloggar. Vloggar! Vill du komma in? Hello. Okej, hur gör jag då? Ja, men alltså om du hade sagt till mig så hade jag ju kunnat hjälpa, men jag vet inte vad du menar. Men typ så, jag tycker att man bara gör lite olika så här typ. Men fast det måste vara högre upp. Ännu högre upp måste det vara, men eller? Men skulle du inte göra typ så här, tror jag. Måste göra. Alltså. Typ så, och så flera sådana. Nej, jag vet inte om det är rätt men, eller. Men, jag har sett någon video på någon som gjorde det. Men det är jättebra om vi hade sett den där videon. Ja, jag förstår att du tycker. Visa mig en infobild så jag förstår. Jag måste ringa Becka Stormare snart. Det här. Kolla här. Kolla här. Kolla här. Nej, men hallå, kolla min. Dolly. Du menar inte Pamela Andersson? Jo.
Dolly Parton. Du var det nu när du sa det där. Jag bara Dolly Parton. Men om inte, ja men då ska du göra en svinrygg först så att den här kommer upp och sen då. Alltså det såg så lätt ut. Kolla nu. Du gör så håller du så får du upp det här och sen gör du mest så. Okej. Vad ska jag göra? Alltså skrälla att det blev så här. Alltså jag vill ju typ ha det så där. Fattar jag att det bara. Hur bara ska jag se vad jag ska? Håll här där jag håller. Där. Alltså när du kommer. Dolly Parton. Då sover Dolly Parton på rygg. Alltså jag orkar inte med mig själv. Ja, hon sa det. Jag ska göra en Dolly Parton. Men alltså jag kan ju inte. Det här är ju spännande. Undrar hur det hade sett ut om jag gjorde en Dolly Parton flippa. Är det du som har smink på Sofia eller? Spännande, okej. Okay. Alltså vad hade du gjort om inte jag? Alltså jag vet inte, jag hade ju inte sett ut så här i alla fall. Men gud vad sexigt att ha så här. Tycker du inte att jag är kul? Do you like it? Do you think I'm pretty? Yes. You look really sexy. Thank you, love. Oj. Så, väck. Jag måste säga, det där är verkligen jag på morgonen. Ja, men alltså, jag har behövt ändra till den där för att annars vaknar inte jag. Men så det är det, man ska låta trauma. Nej, men jag hade någon så här jättehärlig låt. Jag låg ju bara mös kvar till den och somnade om. Men alltså, hör ni kommentera. Var det här en mallanfrilla eller? Får upp det här lilla där. Ja, så där sitter. Nej, det där är snyggt. Och du tycker det är snyggt när det hänger lite? Ja, ja. Va? Alltså det är ju inte liksom mycket. Nej. Men det är ju liksom det ska visa. Tack älskling! Jag har jobbat fram till nu 0 kronor, kolla. Jag har hela 0 kronor tills nu. Nej. Jag är ledsen. Det är tack, du får skylla på mina klackar som gör att jag inte orkar gå. Det är snabbast jag sett. Jag har inte ens testat mina. Alltså fireball ska dricka. Alltså de här brillorna. Härligt. Så vi kör en 3-rätters-meny. Så det blir riktigt att ta till före. Torsk till varmrätt från grillen med smörsås och rostad potatis. Men gud vad trevligt. Och på den brillen. Jag filmar så jag ser att du tar den. Jag tar hela. Vi tar halva. Sen tar vi halva när jag stängt av kameran. De får inte tro att vi dricker för mycket. Den är god. Jag gillar också det. Så många klunkar som kortets värde anger. 4 klunkar till Sandra. Nu ska vi dricka 4 klunkar. Hon bara utmanar mig då. Jag får dricka mer. Alltså, dels, god morgon. Jag är typ lite irriterad för att jag hade bokat in städ idag. Vi gick till Chichos efter vi hade varit där på tak. Och sen efter det så drog vi till V. Och sen därifrån drog jag hem, jag tror jag drog hem kanske 2
Jag och Hanna drog hem samtidigt. Det var så kul när man var på Chichos. Och så Agnes var ju med. Agnes Uggla, det är Magnus Ugglas dotter. Som, alltså hon är en riktig 10-poängare. Sen står vi på Chichos och så sätter de på kung, kung, kung i baren. Och vi alla bara flippade ur och Agnes ställde sig på soffan. Jag bara, fan vad sjukt att ha en farsa som har släppt såna här jävla ikoniska låtar. Alltså riktiga bangers. Idag känner jag bara att jag borde... Alltså jag måste ju sitta in och jobba liksom. Men det är så fint väder. Och jag är bara så här, jag vill ut, jag vill på en promenad. Men jag måste jobba och jag måste förbereda mig inför inspelningen med stormar imorgon. Alltså så fucking sjukt att jag ska köra stormar i Talanda. Och sen så kommer ju Aftonbladet hit imorgon bitti. Vilket också är sjukt. Men det är bara att göra det här, jag är livrädd. Så att Aftonbladet kommer hit, vi gör intervjun. Sen ska jag direkt, eller sen drar jag och hämtar bilen. Och kör till ett event med Bubble Room. Och sen åker jag direkt från Bubble Room till hotellet och hämtar upp stormare. Och så släpper jag av han på Arlanda och sen så har jag en nageltid. Man bara, bra planerat. I'm not gonna lie. Jag säger det inte ofta längre, men jag är bakis. Ja, det hör ni. Alltså, vet ni vad? Jag tror helt ärligt att anledningen till varför det går så dåligt för mig att jobba är för att jag ser ut som skit. Vad rimligt. Alltså nu övertänker jag så mycket. Jag är så här, alltså vill man ens, eller gud, nu kommer jag att vara jättefel. Jag dör för Peter Stormare. Alltså han är så, alltså det är så här, han har liksom skådespelat med Channing Tatum. Alltså förstår ni? Han är han var med i Prison Break. Alltså he's a big Hollywood celebrity liksom. Men jag blir så här, vet ni vem det är? Det vet jag. Där höll jag på att paja både mina Prada-briller och kameran. Jag har beställt Fodora. Och jag beställde faktiskt en kyckling Caesar-sallad. För jag var verkligen sugen på något fräscht. Så när jag är så bakis idag så att jag är så här. Vad är det här? Förstår ni? Alltså, så känner jag. Vad är det där för larm? Jag köpte ju liksom ett stativ. Oh my fucking god, det här är ju briljant. Och det var Allen som klippte mina videos, eller han klippte en söndagsångs video till mig och han bara, alltså Malin, jag får panik. Du kan inte ha kameran liksom och så här, använda silvertejp för att sätta fast den. Jag bara, nej, vad fan ska jag göra? Då skickade han den här, alltså den kostade 200 spänn typ. Men jag fick inte till det i bilen med Filippa, så att det blir first time trying it med Peter imorgon. Men hörni, jag har beställt, alltså det bästa jag vet, om jag är bakis, alltså då vill inte jag. Vad bra den funkade. Det där lät ju inte bra hörni. Alltså det här är hur bra som helst. Alltså det är ju här det bra ljuset kommer från också. I love it. I alla fall, det bästa jag vet när jag är bakis, det är att äta någonting fräscht. Käkar jag en pizza då kommer jag må skit. Och jag vill inte må skit när jag redan mår skit. Så att alltså, jag beställde den här från Fodora. Det är en kyckling Caesar-sallad som ser så jävla god ut. Okej, okay, let's try it. By the way, alltså det här set, det är inte ett set. Men jag har fått en massa träningskläder från RS Sport. Och alltså jag är chockad. Alltså de är så sköna, alltså de sitter som smäck och är så snygga liksom. Let's try this motherfucker. Mm. Mm. Oj. Alltså det här var så gott. Jump into the car on a Friday night.
Välkommen tjena, trevligt. Kom in. Ja, men tycker ni det? Det är lite fel. Vi är från Aftonbladet och vi pratar lite med Malin om vem hon är. Alltså vem som är jag? Som bara dyker upp på ens för djur hela tiden. Ja, jag visste ju typ inte det, så jag började bli chockad faktiskt. Över så här. Det bästa jag hade kunnat gjort om jag verkligen vill hålla på med YouTube nu då, liksom, det är ju att använda det här kontaktnätet. Men just det, alltså sociala medier har jag alltid hållit på med egentligen. Nu är det jag har smält till. Vilken är den viktigaste lärdomen jobbat i Stockholms tjänst här? Svetten rinner. Peter fucking stormar. Hörru, vi får nog ställa till. Men kör då din åsna. Oj förlåt, är det bagageluckan? Trunk open, ja. Börja bra. Ja, jag sitter här med Malin stormar här. Vi ska ta oss ända till Arlanda. Men ska vi inte stanna och ha sex för? Nej, jag tycker de är så snygga. Det bresas på ett sätt. Jag tog precis på mig då.